Var jag missar bussen, men jag kan gott göra det. Vi har fruktstund och du kommer sent. Hur i helvete ska du kunna gott göra det, va? Jo, med skinkalsonger för damer. Den där behöver den. Kan vi fortsätta våra fruktstund? Okej, nu när alla är här så kör vi bordsbön innan vi krossar i våra äpplen. Vi ska alla vara tacksamma för att vi får vara här idag. Och vi ska tacka Gud för hans närvaro vid denna fruktstund. Och då kan vi inleda bönen med att säga att vi hyllar päronet, äpplet och den heliga fruktens ande. Varsågoda och ät! För i helvete, John! Nu konfiskerar jag ditt äpple! Det här är ingen jävla mustaschklubb, va? Mika, titta på han! Han ser ut som ett mustaschhelvete! Sånt ska vi inte lära oss av! Jag tar ditt äpple, John! Det där var ju mitt äpple! Ja, men... Mikael, du kan väl ta mitt äpple? Det skakar vi hand på. Men Mikael, du har ju någonting där. Här. Jaså? Här? Ner. Nej. Det här som en cirkel, ser du? Så här. Mm. Så lite inåt. Så. Nu. Ja. Nu är borta. Ja, okej. Då börjar vi fika. Men det är ju bara ett äpple kvar, va? Jag tror att det är mitt äpple dessutom. Så att, ja.